Kanalen i Grundsund är ju fantastiskt vacker och det är ett av de mest fotograferade platserna här i hela Sverige. Just när man står på bron som går över kanalen. Här ligger husen som de har gjort i flera hundra år. Och sjöbodarna är naturligtvis nere vid vattnet. Bohusläns skärgårdsråd har haft möte i Grundsund och vi har träffat riksdagsledamöter på den så kallade Bohusbänken. Både nya som kanske kommer med i samband med valet 2014 och gamla rävar. Och vi har haft en intressant diskussion om Bohusläns viktiga frågor. Det är superval år 2014 och Bohusläns skärgårdsråd möter i Grundsund. Hur ser du på de här sakerna? Ja, det finns massor av frågor som berör Bohuslän och det handlar ju om hur vi ska ha en levande bygd under hela året, inte bara på ett par månader på sommaren. Och en viktig del är det att det finns de som verkar här måste ha flera ben att stå på. Igår var jag uppe i riksdagen och hade en debatt med Eskil Erlandsson om en familj, bondefamilj ute på Lyrön exempelvis. Där man drar in stödet för dem idag för att de har haft djur ute på holmarna och hålla uppe markerna så att våra turister kan komma dit, så att vi själva kan komma dit. Nu drar man in stödet, nu vet man att de kan fortsätta. Och det drabbar inte bara dem, det drabbar oss, det drabbar turismen. Så att det finns många små frågor som blir stora i på helheten i Bohuslän. Men man ser ju det att många av de här små kommunerna som är ute med Bohuslän, de tappar ju befolkning och så flyttar många in till storstäderna. Hur ska man kunna göra att det blir mer attraktivt ute på i de små kommunerna? Ja, det är attraktivt är det. Det är attraktivt med bra omsorg, bra skolor. Ja, det är bra på många sätt för ungarna att få växa upp, men det är ju det att de har inte råd att köpa bostäder där på det. Det är alldeles för höga priser. Det är för dåliga kommunikationer. Det är för dåliga bredband ute och IT-kommunikationer idag. Men jag ser ju till exempel att det kommer nya hus på Skaftö här. Och det är så att villorna låg ju på 2,9 miljoner. Och då blev jag lite förvånad att de var så pass billiga faktiskt. Hur många gånger är bostadsrätter i storstäder ligger på över 3 miljoner? Men en viktig fråga som jag känner. Men är det en villa eller är det en bostadsrätt? Ja, det är, när man ser prospekten så är det ju villa. Ja, då är det ju 3 miljoner, ändå 3 miljoner, och så ska ungdomarna upp med 20% på det i handpenning. Ja. Det är 600 000. Men många frågar ju efter arbetstillfällen och det känns som att där någonstans är en knäckfråga. Kan man ordna arbetstillfällen och folk kan pendla eller jobba hemifrån eller skapa arbetstillfällen ute på öarna här, så blir det bättre. Men vad finns det för planer på detta? Jag tror inte att man kan skapa arbetstillfällen. Jag tror att man kan skapa förutsättningar för arbetstillfällen. Men jag tror först och främst att det är så att vi blir ett mer pendlande folk. Vi måste ha bättre kommunikationer för att vi får inte se den lilla kommunen så att skapa jobb precis i den eller det företaget ska hamna precis där. Men det handlar ju om att utveckla turismen. Det handlar om att utveckla småindustrin. Det handlar om att utveckla energiindustrin. Vi har vågkraftverken, vi har vindkraftverk, vi har många sånt. Men det handlar också om vattenbruk. Det handlar om småfiske med fisketurism. Inte att man tjänar de stora pengarna på att åka ut och dra upp några kilo makrill. Men att man kanske får flera turister som är med och drar upp makrill. Så att de får in flera tusen kronor på de här få kilorna makrill. Ja. Hur tror du att det kommer gå här i valet i år då? Jag tror, idag tittar man på opinionen idag så skiljer det 7-8%. För det är ändå så att tittar man på Sverigedemokraterna så är de till höger. Och de stödjer 99 gånger utav 100 så stöder man Reinfeldt. Så att det är hugget som stucket idag. Det är mycket svårt att säga hur det här går. Och jag är långt ifrån säker på, utifrån min aspekt som socialdemokrat, att vi tar hem det här valet. Det är jag långt ifrån säker på. Det är lite för mycket egoism i samhället ännu. Det är det. Tack så mycket. Ja, vi har ju representanter här på Bohusläns skärgårdsråd från både Centerpartiet och Moderaterna. Vad är det ni ser fram emot på det här mötet?
Det blir spännande att få lyssna på vad föreningen tycker och är viktigaste frågorna. Och framförallt diskutera frågorna, utvecklingsfrågorna på kusten. Väldigt viktiga. För att framförallt är det norra delarna som handlar om utveckling och överlevnad. Hur då tänker du? Ja, vi måste ju få människor som bor året runt och för att kunna få en levande skärgård och levande kustsamhällen. Ja, när det gäller kustsamhällena så är det en viktig del av Bohuslän. Och ska vi få en levande bygd och i Bohuslän så är det väldigt viktigt att vi tar de här frågorna på allvar. Och då tänker jag på ett antal saker som vi politiker kan göra. Naturligtvis infrastrukturen tänker alla på. Men inte minst skatterna. Skulle vi få en höjning av till exempel arbetsgivaravgifterna så blir det mycket dyrare att anställa ungdomar. Då blir det en negativ trend. Inte minst just i turistsamhällena som detta är. Många pratar ju om att det är arbetstillfällen som behövs ut med kusten. Hur ser ni på det? Hur kan man lösa den frågan? Dels handlar det om att se lite moderna metoder. Jag tror ju många unga flyttar ju för att plugga och sen så flyttar de inte tillbaka. Och där finns det ju med dagens teknik att man kan utbilda sig och läsa, ta del av de bästa forskarna från Harvard hemma i Lysekil eller vart man skriver. Så utbildning på hemmaplan tror jag är en viktig del. Sen handlar det ju om att med infrastrukturen, så att för oftast är det två personer som har läst vidare och behöver jobb, och det är inte alltid lätt att kunna tillfredsställa på de här små orterna, utan då behöver ena pendla, och då gäller det att kunna skapa den möjligheten också. Mm. Har ni några förslag från Moderaterna när det gäller arbetstillfällen? Ja, arbetstillfällen, det ska vi komma ihåg att politiker skapar inte arbetstillfällen. Däremot så kan vi skapa olika växtgrunder. Och kan vi ta bort till exempel, jag var inne på arbetsgivaravgifter förut, men också gynna på andra sätt. Se till så att det blir fler arbetstillfällen. Strandskyddet är en väldigt viktig del för kusterna. Om vi tar infrastrukturen så tänker jag inte bara på vägar, utan se till så att man får bredband ut till sådana här samhällen så att folk kan komma ut och utföra sina arbeten, och då växer samhällena totalt sett. Alla sådana här saker tillsammans gör att vi kan leva kvar i de olika strandsamhällena, kustsamhällena. Fredrik, du nämnde ju det här med att man vill ha något sätt att få ungdomar att flytta tillbaka igen efter att de har varit ute och studerat. Har du några exempel på hur man skulle kunna göra det? Alltså dels bredbandet som vi lyfter, det är ju en jätteviktig del. Sen handlar det om företagsvillkor generellt. Alltså finns det arbeten på kustsamhällena eller nära eller tillgång till arbeten så flyttar unga. Så det är klart. Att göra det billigare och enklare att driva företag är jätteavgörande för kustsamhällena allmänt. Hur tror ni att det kommer gå i valet i år då? Ja, det kommer att bli ett väldigt intressant val. Alltså, många liksom har sett ut redan att nu kommer oppositionen så framåt så det finns ingen möjlighet för alliansen att ta tillbaka detta. Det tror inte jag. Jag tror att när väl frågorna kommer på sin spets, när väl oppositionens förslag ställs mot alliansens, och man ser till exempel att arbetslösheten kommer faktiskt att öka efter valet om man genomför de här skattehöjningarna. Kraftiga skattehöjningar på gång. Och det tror jag inte folk har klart för sig. När det väl kommer till sin spets, och inte minst våra kustsamhällen med ungdomsarbetslösheten som kommer att öka, då kommer folk också att rösta på ett annorlunda sätt. Hur går det för Centerpartiet då? Jag tror det kommer gå rätt bra. För det människor behöver företag, och Centerpartiet är det partiet som tydligast har en profil för att få fler företag, och det är det viktigaste för att vi ska kunna utveckla kustsamhällena eller samhället i stort, och för att unga ska fortsättningsvis få arbete också. Tack så mycket. Tack. Hela Sverige ska leva. Det är ju en viktig organisation i Sverige. Vad gör ni för någonting? Ja, vi arbetar med ungefär 5000 olika lokala samhällsföreningar runt om i hela Sverige. Det finns ungefär 24 länsbygderåd som arbetar för sitt område. Och 47 medlemsorganisationer. Det har funnits sedan 1989, och vi firar ett 25-årsjubileum. Och har vår 13:e landsbygdsriksdag nu i Sandviken den 16-18 maj. Vad är det viktigaste ni har fått igenom i verksamheten? Ja, det är de här lokala frågorna. Att vi har fått ett fäste och stöd. Vi får plats med våra frågor i politiken faktiskt. Man ser på landsbygdsfrågorna överhuvudtaget på ett helt annat sätt. Det är jättebra att alla ligger ute och kämpar i sina föreningar för det här. Folk tar mer och mer hand om sin egen bygd. Och jobbar mot politiker och statsmakter för att få ner bland annat fiber i backen till exempel. Som är en viktig fråga. Det är en viktig fråga det här med hållbarheten, miljön, servicen och de lokala naturresurserna.
jätteviktiga frågor för landsbygden. Regionen i Stockholm, de har ju ett eget regionråd som jobbar med detta, som är anställd och sköter sådana här regionala frågor ut med kusten. Men i Västgötalandsregionen finns det inte någon motsvarande. Vad kan man göra för att det ska byggas ut vidare där? Ja, det är väl fortsätta att kontakta politiker och lobba för de här frågorna på olika nivåer. Lokalt, regionalt och centralt. Absolut. Vad tycker du är den viktigaste frågan om vi tittar på Bohuslän just nu? Ja, jag tycker strandskyddet, jag tycker fiberföreningarna, servicen. Ja, det är ungefär det är samma frågor över hela landet faktiskt som är lika viktiga. Va? Vi har plockat fram 5 valfrågor som finns på vår hemsida bland annat som vi kommer att arbeta med. Och hela Sverige ska leva kommer att arbeta och ta fram ett landsbygdspolitiskt handlingsprogram på som sträcker sig nu över valet samt framåt i tiden den 5-7 år. Jättespännande, tack så mycket. Tack ska du ha. Bohusläns skärgårdsråd har möte här idag och ni kommer att delta på diskussionerna här kanske. Vilka är era viktiga frågor från Miljöpartiet? Ja, för Miljöpartiet så är det ju framförallt att vi ska se till att vi har en levande och också vacker skärgård. Att det ska vara, vi måste ha kvar Bohusläns skärgård. Det finns ju en anledning till varför folk vill komma hit, varför vi har satsat turistpengar och det är att det ser ut som det gör. Samtidigt måste vi också se till att vi kan ha en hållbar exploatering så att det ser funkar för framtida generationer. Absolut. Skiljer den här synen sig på, när man går och tittar på vad Vänsterpartiet vill? Nej, det gör det kanske inte så stort, men det, vad Vänsterpartiet behöver göra det är kanske att berätta att vi har ett väldigt bra landsbygdspolitiskt program och vi har väldigt mycket politik som riktar sig däremot och det tror jag att det är så känt. Kanske minst känt är att vi har mycket politik som riktar sig till småföretagande på landsbygden som man kanske inte tänker på att Vänsterpartiet kan ha så mycket intresse i och idéer om. Men det har vi faktiskt, så att, det tror jag är värdefullt att man får säga. Finns det några hotfrågor gentemot Bohuslän som man ska vara observant på framöver? Ja, överexploatering tror jag kan vara ett hot för att man alltså exploaterar sönder det här som gör att unika som gör att folk kommer hit. Och sen har vi ju det här i skärgården när de vill ha försvarsövningar nere i Göteborgs skärgård. Och det är förödande både för de som lever där och djurliv och turism. Det är ingen som vill komma och lyssna på när de ska skjuta över 1 miljon skott varje dag, eller varje år. Det är inte hållbart. Så att, det är ett stort hot. Ja, det är väl också frågor som jag oroar mig för. Men sen ser jag avfolkningen och att ungdomar inte kan bo kvar. Huspriser stiger och de här stora problemen så att det blir sommarboende. Att man kan dra ner en bom så att säga och stänga över vintern. Och det är så vill vi ju absolut inte ha det. Och jag tror inte de som skaffar sig sommarhus här vill ha det så heller. Om man tittar på södra skärgården och så finns det väldigt bra kommunikationer med båtar som går ut. Som går en gång i timmen. Hur ser det ut då med kommunikation och struktur här? Ja, här är det framförallt järnvägen vi vill ha igång. Den tror jag kommer vara väldigt betydelsefull. Men även det tycker jag skulle vara trevligt om man hade mer kommunikation med båtar och båtar som går. Det finns en del från Uddevalla som kommer ut och går hit. Och det är också så att man då får se det bästa av vad vi har här, nämligen övärlden. Så att det... Ja, det är tågtrafiken och få till Lysekilsbanan och få hela Bohusbanan upp till Strömstad, att den fungerar och att det är vettig trafik och att man kan också bo ute på småorterna och pendla in där tyvärr de flesta jobben finns. Sen måste vi skapa jobb på plats också. Men, och båttrafik ska vi absolut ha och vi ska vara så glada över att vi har Carl Wilhelmsson här i Lysekil som går mellan Lysekil och Skaftö. Det går rykten om att det är den dyraste transportmedlet som Västtrafik har och jag hoppas att den inte blir struken. Tack. När jag går på promenaden, glad i mogen mitt i staden, tar jag på mig bästkavajen när jag vandrar ner vid kajen, ligger båtarna i raden. Jag mår bra på alla sätt, så jag tar det ganska lätt och det är läge för rad. Jag var bra på alla sätt, då jag tog det ganska lätt.